Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. Ska du driva företag, då behöver du ha koll på dina kunder och målgrupper. Och jag ska gå igenom lite exempel här, därför att ett väldigt vanligt förekommande fel, det är att man säger alla. Och alla kommer inte att köpa dina produkter. Utan säger du alla, då kommer de som läser din affärsplan eller som lyssnar på dig förmodligen slå dövörat till. Även om du vill att alla ska köpa dina produkter eller dina tjänster, så måste du ändå vara realistisk och fundera lite längre. Vad är rimligt? Vem kan tänkas vara din kund? Det finns också de som är betalande kunder och användande kunder. Och här tänker jag att jag ska ge ett exempel. Låt säga att du ska sälja leksaker till, och då är ju förstås den som ska använda leksaken. Ja, det kanske är ett litet barn. Den användande kunden, det är kanske 2 små syskon här som ska få en leksak eller leksaksspel i julklapp av mormor. Då är det ju alltså den betalande kunden är mormor. Det betyder att du behöver ha reklam som vänder sig till mormor och morfar kanske här. För hon ska gå till leksaksbutiken och köpa de här braiga leksakerna. Men den som ska vara sugen på att använda leksakerna, ja men det är ju de här barnbarnen. Så här behöver man alltså fundera på, vem är egentligen kunden? Är det den betalande kunden, nämligen mormor, som ska vara sugen på att köpa det här till sina barnbarn? Och vad behöver man tänka på då? Var hittar jag mormor? Vad är hon beredd att betala? När ska jag vända mig till mormor för att hon ska hinna köpa julklappen? Då är det en typ av kund. Men den andra, det är ju då barnen. Ja, de ska ju helst också vara sugna på det här. Kanske tjata lite grann på mamma och pappa att vi vill ha den här leksaken. Så att mamma och pappa berättar för mormor att men barnen vill ha det här i julklapp. Ett konkret exempel också på när du har en betalande kund och en användande kund. Det skulle kunna vara när du jobbar med företagsförsäljning, alltså business to business försäljning. För många företag kanske har en inköpschef eller någon som har köpt in, och sen så kan det vara någon annan som använder det. När du jobbar med företagsförsäljning så har du också en typ kund, en person som är kund, men det är ofta så att du har en som betalar och någon annan som använder tjänsterna. Så när man pratar om kund och målgrupp så är det väldigt viktigt att gå ner på typkund. Och då brukar jag säga så att man ska kunna beskriva en person med namn, kanske till och med bostadsområde, ålder, vad är det för sorts kön, hur ser deras fritidsintressen ut, vad den gör på fritiden, vad den gör på arbetet. Så mycket detaljer som möjligt kring en typ kund. Man ska veta att det kanske är Amanda, 14 år, som älskar smink och tittar på alla influencers på YouTube och så. Och hon rider på, då är det en sorts typkund. Då är det Amanda, 14 år. Eller också så kanske det är Kurt, 57 år, som älskar att vara ute i skogen, och där han har en jakthund och hans fritidsintresse är jakt, och sen så tittar han på sport. Vänder man sig till Amanda, ja då kanske man måste ha ett bildspråk, man måste ha en typ av marknadsföringskanaler och så. Vänder man sig till Kurt, ja då behöver man ha ett annat typsnitt, en annan känsla helt enkelt. Så det är viktigt att man kartlägger kunden och sina målgrupper noga. När man gör den här kartläggningen så kan man göra på lite olika sätt. Antingen så kan man använda enkäter, och här finns det till exempel på Facebook kan du göra enkätanalyser för att få lite koll på dina målgrupper. Eller också så kan man göra som många stora företag, man har telemarketing och ringer runt för att kartlägga. Man kan också göra kvalitativa intervjuer, att man faktiskt sätter sig och djupintervjuar några personer som man tror skulle ha relevanta åsikter. Till exempel Amanda, om man nu ska sälja smink till Amanda.
Ja, då behöver man ju kanske fråga henne, vad köper hon för smink idag? Vad skulle hon vara beredd att betala? Vilka kanaler köper hon på nätet eller går hon i en butik? Är det mamma och pappa som köper smink åt henne? Alltså att man tar reda på lite mer, hur handlar Amanda sitt smink? Kurt lär ju säkert inte köpa något smink. Men däremot kanske han köper jaktsaker till sitt fritidsintresse. Om man nu ska sälja det till honom. Ja, då behöver man kartlägga det. Vad köper han någonstans? Är det på nätet eller är det i butik? Vad är han beredd att betala? Vad är hans favoritmärke etc. Och då kan man göra en djupintervju. Så det finns olika sätt att göra. Antingen kartlägger man en eller ett par personer som man vet tillhör målgruppen och är potentiella kunder. Eller också så jobbar man med statistik och lite enkäter. Och då finns det faktiskt enkätverktyg på de sociala medierna som man kan använda. Man kan också gå till branschen. För branschen gör väldigt mycket analyser. Så ska man jobba som hårfrisör, då går man in på hårfrisörsbranschen och tittar på statistik där. Ska man öppna en butik, ja då finns det väldigt mycket statistik inom handeln. Så det finns otroligt mycket information kring dina kunder och dina målgrupper. Och det är viktigt att du funderar på, vem är din kund? Och försök att hitta ett namn och en ålder på din fiktiva kund. Och för Guds skull, säg inte alla. Utan försök vara så specifik du bara kan.